Det här är platsen, min mest personliga skiva tror jag. Eller det var den första skivan där jag vågade vara riktigt personlig. Det var också min komma ut skiva. Maros Kocko som jag samarbetade med skrev en låt till mig som heter Ingen skyldighet. Som var en liten kommentar till de åren jag blev jagad och där folk ville veta om jag, hur jag levde mitt liv, om jag levde med en tjej eller kille. Och jag kom också ut på tv på med Christian Lok. Jag kom ut efter intervjun och svarade så här, vad fan har jag gjort? Samtidigt var jag så här, jag är fri, jag är fri. För att jag kom ut till slut på det att kärleken kan ju inte växa om den är inlåst. En fågel kan inte flyga om den är i en bur. Den måste vara fri. Och så med den här skivan blir jag fri.